Här har jag en triangel där jag har utsatt ett antal längder och ett antal vinklar. Och Jag vet att vinkeln V är 35 grader och vinkeln U är 70 grader. Och Hur stor är den här okända vinkeln X? Och Kan jag lösa den med ettan, eller med tvåan eller med ettan och tvåan tillsammans? Vi ska se. Jag tänkte lösa den först med ettan. Och då är det så här att Eftersom den längden är 4 och den längden är 4 så är den där sidan och den där sidan lika långa. Det, vi har alltså en likbent triangel. och Basvinklar i en likbent triangel är lika stora. Så är den där V. Så är den där vinkeln V. Sedan har jag yttervinkelsatsen. Som säger det att den här yttervinkeln här. Den är lika stor som de båda motstående inre vinklarna. Så den är V. Och den är V. Så den här, den är två stycken V. Så där. Och Varför stämmer det här då? Jo, vinkelsumman i en triangel är 180 grader. Och Den där vinkeln plus den vinkeln och den vinkeln är 180 grader. Sen vet jag också att den vinkeln och den vinkeln är 180 grader. Det är ett halvt varv. Och om den vinkeln och den vinkeln är 180 och den plus den plus den är 180 då måste de här båda tillsammans vara lika med den här yttre vinkeln. Och Det är yttervinkelsatsen. Sen så har jag ju att den här sidan, den är 4 Och den där sidan är 4. Nu gör jag två streck bara för att visa i vilken triangel jag är. Det betyder ju det att det här har vi ju också en likbent triangel. Alltså är den vinkeln och den här vinkeln lika stor. Så den där är ju också lika med 2 V. Och då har jag här en triangel som ser ut så här. X plus 2 V. Plus 2V är lika med 180 grader. Jag vet att v är 35, så jag har x är lika med 2V plus 2V. Det är 4V. Vi kanske ska skriva så här istället. 4V lika med 180 grader. Så då får jag att x plus. 4 gånger 35 grader är lika med 180 grader. Och så Sedan kan jag fortsätta och sätta att x är lika med 180 minus 4 gånger 35. Sådär. Och den här blir då... Nu ska vi se. Den här blir då, den här blir 140. 180 minus 140 Det är lika med 40 grader. Så x är lika med 40 grader. Så Jag kan lösa ut det med hjälp av 1. Sådär. Nu tänkte jag klistra in en bild här igen. Här nere. Samma uppgift. Men då tänkte jag lösa eh, vad heter den, nu? den här med två. Ska bara byta färg. Så sätter vi två. Oj. Sätter fast den där först. Så. Och så löser jag den här med två. Då, 170 grader och ser. Går det. Och då är det ju samma sak här. Den där. Och den där är lika långa. Två stycken eh, basvinklar. Jag hade ju en likbent triangel här. Så om den där är U, då måste den där också vara U. Så då får jag att X plus U plus U, alltså två stycken U, är lika med 180 grader. Och ett U är 70. Eh, 2 gånger 70, det är 140 grader lika med 180 grader. så Då får jag att x är lika med 40 grader. Så informationen i 1 räcker för att lösa uppgiften. Den kräver lite fler steg. Men informationen i 2 går också lika bra att lösa uppgiften. Så då är det alternativ d i 1 och 2 var för sig.